Välkomna. Går det bra med Jekyll, eller? Det är nu vi ska säga, nej, vi bara skojar. Ni ska... det verkar ju faktiskt som att för runt 90% eller något så verkar ju vara igång och fått det att funka. Det är ju ett antal där det har varit lite strul. Vi hittade ju ett fel här nu för bara någon timma sedan som vi har postat om i Slack. Det verkar inte bättre än att när jag testade detta i torsdags och testade på några studenter, allting funkade klockrent. Sen, typ i fredags eller något sånt här, så släpptes en uppdatering av den här imagen så att om ni testade det här efter, typ fredag eftermiddag eller något sånt där, så fick ni den nya uppdaterade bilden av den här docker-imagen och den ställde till det då för väldigt många. Så att nu finns det en fix att man helt enkelt manuellt sätter tillbaks till förra bilden som var här förra veckan. Och då verkar det funka för ganska många i alla fall. Sen är det ett antal som har speciella problem kvar, kan häröra till Windows, Mac, Linux. Ja, då får vi liksom försöka brottas och få igång dem här nu en och en för er som fortfarande inte har fått igång det. Sitter ni på Mac eller Linux så behöver ni ju faktiskt inte brottas med Docker om ni inte vill, för där kan ni bara egentligen gå in på Jekylls hemsida och följa installationsanvisningarna för hur man gör på ett operativsystem. Det är på Windows, det är lite bökigare eftersom Ruby inte går att installera smidigt på Windows och sådär. Så det finns alltid den backupen. Det finns också den här Cloud9 som vi körde i utbildningen för väldigt många år sedan. Säkert 4-5 år sedan hade vi det som en editor som vi körde i många kurser och sådär. Och där funkade det klockrent också om man väl kom in i Cloud9. För då visade det sig att de ville ju att man ska lägga upp ett betalkort eller kreditkort för att signa upp. Det brukar ju vara så på många av den här typen av tjänster där man har hosting och sådär, man får ange ett kreditkort. Sen så om man vill börja använda deras premium features så kommer de börja dra någon avgift på det där kortet. Om man bara använder det publikt och inte till något skarpt projekt så ska den inte dra några pengar. Men då kan man göra sin uppgift och göra klart allting och sen kan man ta bort sitt konto där om man vill det. Finns säkert någon, det är säkert någon som kan tipsa. Det kanske finns någon konkurrent i Cloud9 numera som man kan använda. Då får ni gärna skriva det i Slack så kan man köra det den vägen också. För det som är med de här molnbaserade lösningarna det är att då får man ju en Linux-maskin där. Så att då går det alldeles utmärkt att installera och bara följa anvisningarna för att installera Jekyll på den maskinen. Vi får väl se. Vi får bara försöka överleva. Den här första delen i kursen som rör de här preprocessors och CSS precompilers och SSGs. Det är en isolerad del i kursen. Det är inte den viktigaste delen i kursen. Det är ett litet sidospår. Något som kan vara bra att ha testat på och känt på och veta att de möjligheterna finns. Nu får ni inte direkt en positiv bild kanske av den typen av verktyg. Men det är faktiskt ett kraftfullt verktyg att ha i verktygslådan. Alltså skiter det sig totalt och ni inte får igång det. Vi får försöka hitta någon lösning liksom på det för er då. Men vi får hålla kontakten på. Det är ytterligare en handledning imorgon nu. Så får vi försöka lösa de som inte har fått igång det då så att ni i alla fall är igång imorgon. Sen får jag mycket frågor för det är lite luddiga krav på den uppgiften. Alltså, hur mycket CSS ska jag ändra? Det står att man ska använda SAS och sådär. Hur mycket behöver jag göra med det? Och får jag använda den här minima-temat som finns från början och så vidare? Ja, ni är väldigt fria i den uppgiften. Ni ska uppfylla de få krav som finns. Det handlar mer om upp till er då att få känna på det här så mycket ni vill. Har ni mycket tid så kan ni lägga mycket tid om ni vill. Har ni lite tid så kan man lägga ganska lite tid på den uppgiften. Det finns inget mål i kursplanen att ni ska kunna använda Jekyll eller kunna använda SAS. Målen är mycket mer generella än så. Så att fokus i den här kursen kommer att bli på JavaScript och det vi ska börja titta på idag. Så att det här är ett sidospår. Men mest för att ni ska få tittat på det. Så att kraven blir lite upp till er själva kan man säga. Så var inte för stressade om ni inte har kommit igång ännu. Ni har ju ett antal dagar på er till. 20:e var det va? Var deadline där. Okej, nog om det. Eller är det någon som har någon fråga om Jekyll? Nej, inte fråga om Jekyll, det svarar jag knappt på. Men få igång det, nej.
Jag hoppas att vi ska lösa det tillsammans. Om ni hittar en lösning på ett problem ni har så får ni jättegärna posta det i Slack också hur ni gjorde det så att andra kan få hjälp av det. Normalt sett brukar det vara som så att när något strular så strular det på samma sätt för de flesta. I år verkar det som att det har strulat nästan på unika sätt för var och en och det gör det lite knepigt. Nåväl, idag ska vi lämna Jekyll och lämna hela den biten och titta vidare eller blicka framåt hur det kommer att se ut här i resten av kursen, egentligen det ni kommer att jobba med huvudsakligen i kursen. Och då ska vi återigen bekanta oss med JavaScript, eller vi ska fortsätta jobba med JavaScript. JavaScript kommer ni inte undan här förrän UDM-arna, ni får ju lite sån här paus i form av att ni får köra Java med Jonas då. Men webbarna, ni kommer ju att jobba JavaScript här ända fram tills, ja, lite beroende på, men kanske fram till sommaren faktiskt. Idag så ska vi inleda det här och börja titta nu på vad det är som skiljer. Ni är vana vid att jobba med JavaScript som språk, men ni kanske inte är jättevana vid att jobba med JavaScript i den miljön som vi nu ska göra, det vill säga i browsern, i webbläsaren. Och det är egentligen här som, om man säger JavaScript, till gemene man så kanske det är så att man tänker att oh, men det är webbläsaren som JavaScript körs. Vi har ju inte gjort det innan den här kursen börjar, utan ni har ju kört det här i Node på er dator bara för att liksom bekanta er med språket. Men nu ska vi börja titta på vad det innebär att vi lyfter in det här i webbläsaren, för det får ju lite följder och det får ju också, ger oss också möjligheter nu att faktiskt kunna göra lite roliga grejer. När ni har jobbat i förra kursen så har ni kunnat på sin höjd skriva ut några häftiga spelkort med form av de här symbolerna. Liksom. Det var ju det roligaste grafiska ni gjorde i den kursen egentligen. Eller generera den här triangeln. Mycket roligare gränssnitt än så blir det ju tyvärr inte när man jobbar i en konsolmiljö. Oftast behöver man inte ha så mycket roligare gränssnitt heller. Men när vi nu kommer till webbläsaren, då har vi ju hela liksom hela UI:t för webbläsaren till förfogande. Och det är förhoppningsvis saker ni kan nu, för nu har ni faktiskt läst en kurs om HTML och CSS. Oavsett om ni läste Runes kurs här nu som ledde upp hit, eller om ni har läst någon webbdesignkurs sedan tidigare, så krävs det ju att ni har lite koll på HTML och CSS, så det kommer att förutsättas här. Men i och med att ni har det så har ni också till möjlighet att göra väldigt avancerade gränssnitt. Och nu ska vi titta på i den här kursen, hur kopplar vi ihop gränssnittet, HTML, CSS, hur kopplar vi ihop det med JavaScript här nu så att vi kan börja hända saker på riktigt. Och vi kan börja göra applikationer. Står jag och ska försöka klicka och så funkar det inte. Idag så tänkte jag att vi ska introducera det här. Jag kommer inte att prata jättemycket kod idag. Det kommer på föreläsningarna framöver. Utan idag blir det ganska mycket lite så här historik och lite de mjukare bitarna kring vad är webbläsaren och vad är den uppbyggd av och sådär. Vi ska titta lite på det. Vi kommer också och i slutet titta lite på utvecklingsverktygen som vi har tillgång till i webbläsaren, som ni säkert har kikat på en del redan. Och så ska vi försöka få in JavaScript i hela det här då. Och sen ska jag introducera ytterligare ett verktyg, eftersom jag vet att ni är så glada för verktyg. Så då ska vi prata om något som heter Webpack, som är det verktyg eller den byggmiljö ni kommer att använda för era JavaScript i den här kursen. Men jag tar det i slutet. Douglas Crockford, har ni tittat på något av Crockford? Känner ni igen namnet? Jag minns inte, men jag har för mig att vi hade i förra kursen lite referenser till Douglas Crockford. Han är ju, eller har i alla fall ansetts vara lite så här guden inom JavaScript-världen. Så där. Han har bidragit väldigt mycket till communityt och till att JavaScript som språk har blivit väldigt populärt. Det finns, jag för mig att i förra kursen att det fanns, nej det kanske inte fanns, kanske i och med den här kursen, så jag kommer släppa lite sådana här gamla inspelningar som han har haft kring JavaScript som språk och lite historik och sådär som jag rekommenderar er att titta på. De är lite gångna till åren så vi kommer inte att titta på alla, men vi kommer att titta på de som är lite mer generellt hållna, för att tittar vi på de mer tekniska så är de ju på en JavaScript-version som är långt före ES 2015, utan vi är nog ES 5.4, något sånt där. Så det är gamla ECMAScript-standarden då, så de passar kanske inte i alla sammanhang. Men jag kommer dela ut dem i alla fall ändå så att ni kommer få se dem här som en liten grund till den här till de här föreläsningsserien.
Men det är ett namn han bör känna till. Det är också han som har skrivit den här The Good Parts, som jag tror Mats kanske visade på ett DV021 där, att där han går igenom bra grejer med JavaScript, den som är så himla tunn. Han har sagt så här: "The browser is a really hostile programming environment." Och det är det. Nu har ni suttit och kodat JavaScript på er dator i en helt kontrollerad miljö. Ni vet vilken version av Node ni har, och då har ni en full koll på vad som händer och vad som inte händer och hur saker och ting kan strula. När vi nu tar steget ut och börjar publicera applikationer som ska köras i användarnas webbläsare, ja, då kommer ni att börja råka ut för samma problem som jag och Mats har råkat ut för när vi försöker liksom publicera en docker image här som ni alla ska köra. Jaha, då visar det sig att alla sitter på lite olika miljöer. Vissa är kanske inte administratörer på sin dator. Vissa har någon virtualiseringsgrej installerad sedan tidigare och så vidare och så vidare. Så visar det sig att hela den här liksom, när vi släpper någonting som vi tror ska funka jättebra och som vi har testat på flera olika system, så visar det sig i praktiken att det funkar inte så bra när det väl kommer ut till klienterna, alltså er. Samma sak gäller ju webben nu. När ni publicerar era applikationer och skapar applikationer med JavaScript, så kan ni inte längre kanske utgå ifrån att man har samma ECMAScript-version som ni sitter på hela tiden. Och då måste man börja fundera på det här med olika webbläsarversioner. Hur ser det ut? Vilka använder folk egentligen? Ja, hur funkar det med mobile versus laptop eller desktop och så vidare och så vidare. Så att det blir helt plötsligt väldigt mycket parametrar att ta hänsyn till, som ni inte direkt påverkar i ett program, utan som liksom ligger lite utanför er kontroll. Det är lite häftigt samtidigt, för att jag menar, vi har ju det här webben. Vad är det? Ja, men man behöver en webbläsare. Måste man ha Apples webbläsare? Nej, man behöver inte ha Apples webbläsare. Man kan ha vilken webbläsare man vill som man litar på och tycker bra om. Man kan ta och skriva en egen webbläsare om man skulle vilja, och helt plötsligt så kan man ta del av alla applikationer som publiceras på webben. Men det är också där i problemet ligger, som ni förstår då. Vi ska börja med att titta lite på det här med, den här bilden brukar jag alltid visa. När vi har jobbat i 021, var har vi varit? Har vi varit på servern? Eller har vi varit på klienten? Ni har kanske inte reflekterat så mycket över det där, va? Vi har inte riktigt pratat om i termer av server och klient. Och i det här fallet kan man säga att det beror lite på hur man ser på saker och ting. Okej, ni har jobbat i Node, och Node brukar man säga är en teknik som hör hemma på en server. Å andra sidan har ni inte använt Node, ni har inte skapat några servrar när ni har programmerat JavaScript, så att ni har bara skrivit kod fritt flytande. Nu måste vi börja diskutera att vi ska publicera den här koden någonstans. Och i den här kursen och inom ramen för den här kursen så kommer ni att sitta och koda på er egen dator. Sen kommer ni att släppa kod som är tänkt att exekveras i klienten. Var exekveras eller renderas HTML och CSS någonstans? Klienten, va? Det är ju klienten i det här fallet, och med klient så menar jag webbläsare. Så det där är användarens webbläsare, och det är där HTML:en tolkas, och det är där CSS:en slås ihop med HTML och visas upp. Däremot, vad har ni gjort med era HTML och CSS-filer? Var lägger ni dem någonstans? Ja, 50-50 här nu. Var lägger ni HTML och CSS-filerna? På servern. Ja, eller hur? Jag vet inte riktigt hur ni har jobbat i Runes kurs. Jag har fått för mig att förr i alla fall har det varit någon form av FTP-program eller någonting, där man har skickat upp de här till en webbserver och på det sättet publicerat. Så att ni sitter och utvecklar på er egna lokala dator. Sen skickar ni upp era filer till servern. Och sen kommer klienter att besöka en sajt då. Men vad som händer egentligen, det är att klienten gör det man kallar en request, alltså en förfrågan. Det där kan man ju titta på exakt hur det går till, men ni kan ju tänka er att troligtvis så går användaren in och skriver in en URL i adressfältet på webbläsaren: www.sunet.se.
ja, då kommer det ju hända lite grejer. Sunet.se är ingen adress som man kan navigera på internet med, utan då måste man översätta det här till en IP-adress. Så det görs lite uppslag för att översätta den här till en IP-adress. Sen så sker det en förfrågan, det går igenom hela internet med olika routrar och grejer som styr trafiken. Till sist så kommer den här förfrågan att nå er server. Och i den här förfrågan då så står det kanske, ja, jag vill titta på index.html. Ja, okej. Vad servern då gör, det är att den går in och letar upp bland era filer, hittar den här index, hette visst den där, index.html. Letar upp den där filen, plockar upp den och skickar den tillbaka till klienten i något som heter en response. Request och response, request och response. Det är så där vi jobbar på webben hela tiden, hela tiden. Jaha, vad händer då? Jo, klienten kommer ju att titta i den här HTML-filen, va? Och se, ja, nu fick jag HTML-filen. Är det allting? Nej, för att när den börjar titta och tolka HTML-koden så kommer den att se, ah, här är det någon som har skrivit link rel style sheet href equals style.css, alltså länkat in en CSS-fil på ett eller annat sätt. Ja, vad gör klienten då? Jo, återigen en ny request, fast den här gången så frågar den efter style.css. Servern går ner och tittar. Ja, här har vi style.css. Och så gör den en response tillbaka till klienten. Klienten fortsätter att tolka sidan, hittar en bild som heter test.png. Ja, samma sak. Frågar servern och servern skickar upp bilden. Går ni in på, jag menar, en vi kan ju ta en valfri sida, eller valfri, vi kan ta bort den där bilden. Hallå. Vi kommer att titta mer på det här utvecklingsverktyget senare, men här i network-fliken på utvecklingsverktyget, ska vi se om jag kan stora den lite. Så kan man se all trafik som går när ni gör en förfrågan till en webbsida. Och bara för att överdriva lite så kan vi ta aftonbladet.se. Nu kommer vi inte ens till startsidan. Nu kommer vi bara till en reklamsida. Men då kan vi börja titta här. Ja, men hur många request och response är det då? Ja, det första var att vi skickade till Aftonbladet. Och sen började den hitta. Ja, det ska vara massa PNG-bilder här. Det ska vara någon JPEG-bild. Det ska vara CSS och annat. Och så börjar vi titta här. Varje rad här är en förfrågan som har gått från er webbläsare över internet till Aftonbladets servrar för att hämta en specifik fil. Det är inte så få filer. Det är, ni ser här nere, den fortsätter att räkna, va? 305 stycken requests har gjort och 2,5 MB data har hittills skickats då. Och det där är bara en sidvisning. Sen klickar ni på en länk, ja, då kommer ju det här att börja om igen. Kan ju se här om vi går vidare. Ja, nu hade den faktiskt laddat i bakgrunden där, så den där annonsen låg bara ovanpå. Och ni ser nu när jag går in här, nu jäklar i mig, börjar den ladda på. Så nu har de väl något JavaScript här som börjar ladda saker i bakgrunden och sådär. Och den springer rätt så snabbt iväg där nere. Men nu är det ju annonsörer och annat då. Och det är ändå rätt fantastiskt när man tittar på det här och egentligen tänker hur mycket som är bakom varje, alltså förfrågan här, ska gå igenom massvis med olika routrar, switchas och liksom ta massa olika vägar. Nu ska vi inte gå igenom mycket mer på nätverkstrafik, men det kan vara intressant att ha sett. Går vi in på till exempel sunet.se så kommer vi nog se att den är nog lite lugnare i den sajten. Ja, 60 requests ändå. Mycket lite jQuery, lite sådana där saker som kommer in. Men det där är bra att ha i bakhuvudet i alla fall, att när vi jobbar här nu med webbsidor så kommer det att ske requests från klienten till servern och servern svarar med en respons och så har man den här cykeln hela tiden. Vi kommer ju att ladda in JavaScript. JavaScript är också en resurs så att när vi länkar in JavaScript i vår HTML-kod så kommer det att ske en förfrågan för att hämta en JavaScript-fil och så skickas den tillbaka till klienten. Så det är samma sak som med CSS egentligen som ni har jobbat med tidigare. Ja, var lite snabb. Det är alltid spännande att se. Ska vi ta lite handuppräckning och nu ska ni få räcka upp handen vilken som är den browser som ni
till huvudsakligen använder. Nu vill jag inte veta vilken ni sitter och utvecklar i och sådär. Jag vill veta när ni surfar, vilken browser använder ni mest på en dag. Och då frågar jag hand upp för Chrome. Och då tittar jag här i publiken och säger 85-90% någonstans. Det är svårt för er på distans. Ni kan ju bara skriva så, som Mark gjorde där. Bara skriva vad ni har för webbläsare. Internet Explorer. Kom igen nu, var inte blyg. Edge då? Alltså Microsofts Edge. Firefox. Ja, 5-6%. Kanske lite mer. Opera. Safari. Ja, ett par stycken, 3. Vad har jag glömt? Tor. Mm. Tor. Ja, en. Vad använder den, vet du det, i bakgrunden? För jag antar att... Vad sa du? Det bygger på Firefox, yep. Ja, men jag tror att jag har fått med några, det är de flesta i alla fall. Ganska klar majoritet på Chrome. Då kan vi väl börja titta på lite siffror. De här siffrorna samlade jag in tidigare i höstas så att de kan ha diffa lite nu sista månaden. Men det är ändå ett ungefär. Chrome är ju det i världen absolut populäraste webbläsaren. Då ser vi att den ligger på 64%. Vad tror ni att parentesen indikerar? Vi har en icke-parentes och något med parentes. Ni kan få fundera lite om ni tittar på de andra siffrorna, om ni kan klura ut vad parentesen innebär. Förra året? Nej. Det vore rätt tråkigt om Internet Explorer ökar så kraftigt från att varit borta förra året. Ja, tvärtom skulle man kunna tänka sig då kanske. Nej, det där är mobile och desktop. Så att det är fortfarande uppdelat här i desktop och mobile. Då. Där kan man väl se att man så småningom kommer börja slå ihop. Men det kan ändå vara intressant att ha det i åtanke. Då ser vi att worldwide så har Chrome alltså 50% av mobilmarknaden nu. Tittar vi i Sverige så ser vi att vi ligger lägre på Chrome än vad man gör worldwide. Det där beror ju ganska mycket på att vi går ner här och tittar på Safari. Som vi i Sverige, om vi tittar på den mobila marknaden, så har vi alltså betydligt fler som kör Safari mobilt än som kör Chrome. Och det beror helt enkelt på att Apple är populärare i Sverige än vad Android är. Det är också intressant. Internet Explorer används alltså, ser vi, mer i Sverige än vad det gör worldwide. Vilket vi kan tycka är lite konstigt kanske när man tittar på det här, men jag misstänker att vi har varit ganska, alltså det där hänger säkert ihop med att Sverige alltid har varit ganska tidiga med att adaptera tekniska system av olika slag, men det har också inneburit att vi blir sittande i gamla tekniska system som då kanske också kräver att man kör Internet Explorer, för det är ofta där man stöter på Internet Explorer idag, att man sitter på något intranät som bara har stöd för IE6 och då får man sitta kvar där i, tyvärr. Någon som vet vad den här är, nummer 3 här, ekorren. Det var en nyhet för mig också. Den har seglat upp ganska starkt sista året. Hade inte med den förra året. UC Browser tror jag den heter. Det är Alibaba. Så vi pratar Kina. Så det verkar som att Alibaba då har släppt en egen browser för mobila marknaden. Som säkert är väldigt smidig att handla med också då såklart. Så det är därför man bara kan se den worldwide. I Sverige är den inte speciellt populär än. Kanske den blir, vem vet. Firefox har väl stagnerat. Firefox var ju väldigt populär för 10 år sedan men har nu börjat landa ner mot de här siffrorna på 14-15%. Och Firefox försökte ju släppa telefoner och sådär för några år sedan men det slog ju aldrig. Och på mobilmarknaden har de liksom inte lyckats utan mobilmarknaden idag är ju delad Apple och Google kan man säga. Även om Opera försöker ta sig in där, men kanske främst är fokuserad på de här marknaderna där man har väldigt dålig uppkopplingshastighet, där man kan
använda det som heter Opera Mini som förkompilerar och minskar bildstorlekar och sådana här saker innan sidan skickas ut till användaren. Så den kommer vi inte att fokusera speciellt mycket på i den här kursen. Edge där nere stiger sakta men säkert. Det är ju Microsoft tittade ju på Internet Explorer och så såg man att det här var inget bra och sen helt enkelt börjar man om. Och Edge idag är ju inga som helst problem att köra. Och som utvecklare tycker jag man ofta kan vara ganska positivt inställd till Edge. För att Microsoft är duktiga idag på att hänga med i standarder och försöka liksom göra gott på alla sätt. Vad tror ni av de här? Det brukar ju alltid vara. Internet Explorer har ju varit den gamla hackkycklingen. Vad tror ni kommer att bli kursens hackkyckling av de där? Får jag något högljudd gissning? Safari sätter dem på distans här också. Nej. Ja, så är det faktiskt. Safari kommer ni att märka att tyvärr så tror jag att Apple har börjat bli lite för stora för sitt eget bästa. De försöker gå sin egen väg, följer inte standarder. Är ganska sena på att implementera nya standarder. Så när ni kommer lite längre fram i kursen framåt jul här och ska börja använda mer avancerade API och ganska roliga API, alltså kunna jobba med webbstreaming av kameror och sådana här saker och kanske service workers och sådana här tekniker som är ganska på gång och väldigt kul att jobba med, så kommer ni att märka att så fort man går och tittar kompatibilitet så är det rött någonstans, så är det på Safari där man inte har implementerat de här teknikerna eller väntar eller har gjort sin helt egna sak. I vissa fall är det till och med så att Safari har implementerat det så med Pay, det här Apple Pay, eller hela betalningssystemet. Där Apple, det finns en standard för betalningar på internet som ett Pay API. Apple har valt att inte implementera det utan kör sitt eget, medan alla de andra är ombord på det här standarden. Vilket har inneburit att Google har skrivit ett bibliotek för att porta så att man kan använda Apples, eller få det att funka i Safari med. Men det är Google som har skrivit den och inte Apple själva. Det där kommer att vara ett genomgående tema. Okej, det här är bara för att ni ska få en liten bild av att det finns, vi kan inte bara, eftersom vi sitter i Chrome eller vad vi gör, så kan vi inte bara fokusera på det. Utan vi måste faktiskt ändå veta att användare sitter på olika plattformar här. Då kommer ju till kompatibilitet då som är det svåra. Hur ska man hantera det där? Ska vi få det här att fungera i Internet Explorer 5 i kursen? Eller hur hanterar vi det? Ja. Här är det två saker. Jobbar ni? Kommer ut på ett företag och sitter och jobbar och ska göra en webbapplikation? Ja, då kommer ni att få någon form av spec eller ni kommer att få någon form av liksom grejer ni ska uppfylla. Och då kommer det kanske stå att det här företaget sitter kvar i gamla system så ni måste få det här att funka i IE6. Okej, då vet ni i alla fall era förutsättningar vad ni ska jobba mot. I många fall kommer det stå att det ska funka i minst Chrome version 52 bla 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 och så vidare. Och då får man förhålla sig till det. Jag kan inte lära ut och stå här och rabbla kompatibiliteten på alla API:er, vilka som funkar, vilka som inte funkar. Ni kommer bli så trötta på det där i så fall och det kommer ju vara inaktuellt imorgon ändå. Så att i den här kursen så kommer jag säga så här bara. Ni får göra som ni vill, kör på. Funkar det, får ni det att funka i Chrome så fine. Då funkar det i Chrome liksom och så är vi nöjda med det. Det är bättre att ni bara experimenterar och testar på nya tekniker och sådär. Vi kommer inte ha något krav i slutet där vi säger att den måste fungera i minst 3 av 4 webbläsare eller något sånt där. Det kommer vi absolut inte ha. Det är däremot ganska skönt om ni kan få den att fungera i en stabil version av Chrome eller Firefox helst. Eftersom då kan vem som helst av oss lärare köra det. Kör ni det i Safari så kan bara jag och John, eller då kan inte Mats rättare sagt titta på det. Eftersom han kör Windows, så kör ni det Edge så kan bara Mats titta på det. Så att det bästa är om ni kan få det att funka i till exempel Chrome. Och det är oftast Chrome där ni kommer märka att det är där det är lättast att få det att funka. Skulle ni behöva använda en massa specialflaggor, att man måste gå på och slå på flaggor i Chrome och sådär, då är det bra om ni också noterar det tydligt i någon readme eller någonting så att vi vet om det. Men det finns ju lite hjälpmedel. CanIUse.com, har ni använt den?
Vissa nickar inte. Det här är ju en alldeles utmärkt go-to-sida. Så fort man ska testa något nytt API eller någon teknik så kan man gå in här och så kan man liksom testa om det fungerar. Vad har vi för något? Något CSS häftigt, vad heter det? Transitions. Har ni testat på det? Heter inte det CSS? CSS Transitions, CSS 3 Transitions. Då ser ni här, ah, kolla vad grönt det är. När det är så där grönt då är det rätt skönt för då vet man att det här funkar bra. Sen kan man ju visa alla, då kan man ju till och med se, okej, det där har fungerat sedan Chrome version 4. Och så kan ni se när alla de olika webbläsarna, till och med Internet Explorer 10 fick stöd för det där då. Så att här är en bra go-to-sida om man faktiskt vill se vilken kompatibilitet man har. Då tittar vi på de här teknikerna som jag tycker är lite kul. Service Workers har vi va? Service Workers, ja då ser vi hur det börjar se ut va? Internet Explorer, nej det kan vi nog glömma överhuvudtaget. Edge har ju en liten flagga på sig. Och där står det faktiskt att man kan slå på den där flaggan i Edge så kommer det att fungera i Edge. Firefox är lugnt, Chrome är lugnt, Safari är inte lugnt. Men titta, har vi fått en grön liten flagga där äntligen? Ja, men det ser väl ut som att det i alla fall, vad står det? WebKit status in development, de håller på att jobba på det och det är ju inte en dag för sent. Ja, men titta, man kan till och med slå på det. Om man kör senaste versionen av Safari då och slår på den här flaggan så skulle det kunna gå att köra det även i Safari numera. Och Opera är grönt och ni kommer att märka att är det grönt i Chrome så kommer det nästan garanterat att vara grönt i Opera också. Jag ska förklara varför snart. Ni som kör Android, visst är det så, rätta mig om jag har fel, att förr så hade man en egen browser i Android va? Och den börjar väl mer eller mindre stryka på foten för Chrome nu i alla senare versioner. Så att det är väl ett övergående problem att titta på just Android browser. Däremot iOS för Safari får man ju kanske hålla lite koll på i Sverige då. Kom ihåg 50% av all mobiltrafik och det är nog som så att mobiltrafik och desktoptrafik är hyfsat 50-50 om inte mobiltrafiken har gått om i Sverige just nu då. Men för den här kursen slipper ni. Bryr er om det där. Hur backar jag? Windows. Sen har ni också, ni kan alltid gå in på Developer Mozilla och ni är ju vana vid att hitta det. Det var inte jag, för nu såg den annorlunda ut sen jag var här inne sist. Service workers. Service workers. Det brukar ju vara som så att när man hittat API här på MDN så kan man ju läsa om det. Få lite exempel. Och längst ner här brukar man kunna se också browser compatibility, basic support i Chrome, Edge bakom flaggan. Ja, det är i princip samma sak som stod på den andra sidan där, så ni kan använda vilken ni vill. Okidok. Undringar om kompatibilitet annars. Som sagt, det där är ju någonting man får ta på det företag eller det projekt man sitter på. Här kan ni ha lite lekstuga. Se det som det också, passa på. Det är inte som så att ni kommer få sitta och jobba med de nyaste teknikerna direkt när ni kommer ut alltid, utan där kan man bli lite mer tvingad. Om ni inte kör ett eget företag såklart, det kan ju vara lite spännande. Då ska vi börja titta på det här med webbläsarkomponenterna då, vad som bygger upp webbläsaren. Och då brukar man prata om, nu har jag tagit de här begreppen har jag tagit från ett conference paper som är också länkat som ni jättegärna får kika igenom. Bara för att få lite de här begreppen. Det finns ganska dåligt beskrivet rent allmänt om arkitekturerna inuti webbläsaren. Det är väldigt väldokumenterade API, men kanske själva arkitekturen är lite si och så. Så det här tycker jag ändå ger en bra bild som man kan ha i bakhuvudet när man sitter och tänker kring JavaScript, HTML och CSS i alla fall. Man brukar dela upp browsern i de här delarna då. User interface. User interface, det är ju det här som användaren ser. Alltså bakåtknappar, framåtknappar, adressfält och hur man interagerar med scrollbars och sådana här saker. Browser rendering engine, det är det som ni har jobbat mot i kursen innan här då. Alltså HTML och CSS. Det är browser engine, rendering engine. Ibland kombinerar man de här. Jag kommer att dela upp dem när jag visar en bild här sen. Men det handlar om det som tolkar HTML-koden och gör det här på något sätt till en vacker webbsida som användaren tittar på. JavaScript Engine, JavaScript-motorn, det är det som tolkar vad JavaScript och exekverar vad JavaScript. När ni har suttit på datorn så har det där varit Node.
Men i bakgrunden i Node, om vi börjar titta på hur Node är konstruerat, som ni kommer göra i en senare kurs, så kommer du se att där finns det en JavaScript-motor som heter V8, och det är också den som ofta, i alla fall i Chrome och Opera, ligger till grund för att exekvera era JavaScript. Så att det som har varit Node tidigare, det ersätts i webbläsaren med en JavaScript-motor då. Sen har vi ett nätverkslager, och nätverkslagret är det som ser till att kommunicera utåt. Kommunicera, hämta hemsidor, hämta bilder, kommunicera över internet helt enkelt. Sen har vi också data persistence, eller möjlighet att spara data i webbläsaren. Där har vi tre olika delar. Vi kommer att fokusera och titta på den mittersta i den här kursen, kanske även den undre. Vi har cookies, som ni säkert alla känner igen begreppet. Ett litet enkelt sätt att spara lite data om användaren, som man kan få, få med sig nästa gång användaren besöker, så att man vet vem det här är. Det är egentligen det där konceptet som har gjort att vi har kunnat haft inloggningar, till exempel att man kan vara inloggad på Facebook och inte behöver skicka lösenord och användarnamn varenda gång man ska byta sida till exempel. Web storage, det är ett sätt att spara data i användarens webbläsare. Det kan ju vara ganska smidigt, till exempel. Ni har säkert varit med om det där. Ni sitter och fyller i ett formulär som är jättelångt, och sen så tappar man uppkoppling när man trycker på skicka. Så då bara försvann allting, och så backar man tillbaka så är allting tomt, och så får man skriva in det här igen. Då kan man ju se till att göra en liten lösning så att så fort användaren matar in saker så sparas det i webbstories. Alltså det sparas i webbläsaren, så att när man går dit nästa gång så är det förifyllt redan. Så att det går att göra den typen av, liksom, få den typen av funktionalitet att fungera. Cachen är det som cachar saker i webbläsaren. Alltså som till exempel om ni har tittat på, om ni går in på lnu.se, ofta så finns det en logga längst upp, liksom lnu-loggan. Det är ganska onödigt att den loggan ska laddas ner för varje sida som ni besöker. Utan då gör webbläsaren som så att den cachar den, alltså den sparar en kopia av den här loggan i webbläsaren. Och sen så behöver inte webbläsaren förfråga den varje gång, utan då kan den visa den direkt för användaren istället. Så ett sätt att spara nätverkstrafik egentligen. Den där cachen har tidigare varit väldigt otillgänglig för oss som utvecklare. Man har inte kunnat styra den där speciellt mycket, och man har varit ganska utlämnad till vad webbläsaren själv väljer att göra eller inte göra. Men i nyare versioner nu så finns det en webcache som vi kan styra. Vi kan ta full kontroll över den. Vi kan spara ner vad vi vill i den. Vi kan spara ner saker i den till och med innan användaren har besökt de här sakerna. Vilket vi då kanske kan se att då kan man alltså börja fundera på att göra applikationer som blir så snabba så att när man klickar på en ny flik till exempel, så har den redan förladdat alla bilder och allting i den fliken, så då blir applikationerna blixtsnabba. Det är också det här som gör att vi kan köra något som heter offline-applikationer, alltså webbläsarapplikationer som faktiskt fungerar även när vi inte har nät. Normalt sett så är man ju ganska van vid att man får den här dinosaurien i Chrome då, när man inte har någon uppkoppling, men tar vi kontrollen över cachen så kan vi faktiskt se till att våra applikationer fungerar även när man inte har ett nätverk, vilket är ganska intressant. Och har ni jobbat med till exempel Google Drive och skrivit liksom i Google Docs och sådär, så vet ni säkert om det där att tappar man nät så går det ju att fortsätta jobba. Och så står det ett litet meddelande att oj då, du har inget nät just nu, så att det här sparas lokalt, och då sparas det i web storage helt enkelt. Och sen så fort ni får nät så börjar den här datan synkas centralt igen. Det finns jättemycket problem med att skriva den typen av applikationer, men vi kommer att prata om det i slutet på kursen i alla fall. Då ska vi titta på den här browser component. Det här är då en schematisk bild över hur vi kan se webbläsaren och hur den ser ut inuti med de här olika lagren då. Det här är den bästa bild jag kunde hitta, och det hittar ni i det här conference paperet där ni kan läsa mer om varje lager här också. Men kort kan man väl säga, uppifrån så har vi det här user interfacet. Det är alltså vad användaren ser i mångt och mycket. Vi har den här gråa stora biten i mitten som är själva browser-enginen eller rendering-engine. Jag har valt att dela upp det att vi har en browser-engine och vi har en rendering-engine. Där browser-engine är på något sätt kompositören som tar in filer och så vidare, tolkar HTML, talar om för nätverkslaget att oj då, nu behöver vi hämta en CSS här, och nu behöver vi hämta ett JavaScript, och ja, den dirigerar liksom allting. Sen talar den om för renderingen genom att okej, rendera HTML och kombinera ihop det här med CSS
För det är ofta det som är att ni har kombinationen där. Och vad rendering engine gör är att tala om, okej, givet den här HTML:en med den här CSS:en, ja då ska boxarna lägga sig så här och det ska vara den här bakgrundsfärgen och det ska vara den här borden och så här mycket marginaler. Så det är den som sköter själva renderingen, som man kallar det, av sidan. Rendering engine talar sedan om för UI-backendet, eller ja, user interface backendet, att rita upp det här för användaren. Så det är UI-backendet som plottar pixlarna på skärmen som användaren tittar på. Men det är på uppdrag av rendering engine eller renderingsmotorn inuti i webbläsaren som har talat om att den ska göra det. Vi kommer ju se här att vår JavaScript-motor, det är här vi kommer att befinna oss i JavaScript-engineen. När vi skriver JavaScript så kan vi accessa det här. Så att vi kan helt enkelt gå in och påverka elementen på sidan. Vi kan till exempel lägga till en massa länkar på en sida. Då kommer vi gå in och justera här uppe och göra förändringar i DOM-strukturen. Och då kommer rendering engineen att behöva rendera om det här och tala om för backendet att rita om allting igen. Det där kommer vi återkomma till. Nätverkslagret som sagt också här som kommunicerar utåt. Och sen på sidan här har vi datapersistent eller datalagringen där vi kan spara undan saker. Det här är en ganska schysst bild att ändå liksom ha framför sig. För när vi börjar prata nyare tekniker här som service workers och så vidare så kommer vi att se hur var någonstans vi justerar här i och vilka möjligheter vi får. Jag hoppar den. Då är det som så att då vet vi de här koncepten browser rendering engine. Som sagt, här kan man höra alla möjliga saker, rendering engine eller browser engine, och ibland slår man ihop dem, ibland delar man på det. Men ja, det där brukar betyda ungefär samma sak i alla fall. Kompositören tillsammans med renderingsmotorn. Och sen har vi JavaScript-motor. Och då är det som så att här har alla webbläsarna sina egna. Eller nästan i alla fall. Oj då, jag har glömt en grej. Ja, det hinner jag inte ändra nu. Kan jag rita? Det där är en jättedålig version av Oprahs logga. Som snarare ut som ett ägg. Då är det som så att här uppe, och det mest populära just nu då, är Chromes Browser Rendering Engine Blink tillsammans med JavaScript-motorn V8. Har man hört talas om någon JavaScript-motor någon gång så är det nog V8 man har talat om, för det är den absolut mest populära. Och det är också den som används i Node i bakgrunden där, så att det är samma JavaScript-motor som används både i Node och i webbläsaren Chrome. Oprah för ett antal år sedan hade sina egna stackar här, hade sin egen renderingsmotor, hade sin egen JavaScript-motor. Men när Chrome valde att släppa, det kanske vissa som har fått för sig att WebKit är det som finns i Chrome. Och så var det för ett antal år sedan, så var det WebKit som både Safari och Chrome använde. Så Google och Apple samsades egentligen om renderingsmotorn i det fallet. Men de var inte helt överens om filosofin om hur det där skulle utvecklas och gå framåt. Så Chrome eller Google valde så småningom att lämna WebKit och göra sin egen version av det istället. Det där då innebar att man kunde ta bort miljontals rader kod från tusentals filer. För att man kunde minska ner kodbasen väldigt, väldigt mycket. Medan Apple var ganska måna om att hålla en bakåtkompatibilitet mot äldre enheter och sådär. Vilket gör att då ökar kodbasen. Men Chrome gick sin egen väg och skapade Blink. För ett antal år sedan, två, typ tre. Tiden går fort. I samma ögonblick som det hände så valde också Oprah att lägga ner sina egna utvecklingar och fokusera på att nyttja Chromes stack fullt ut. Så det är faktiskt så idag att Oprah har samma renderingsmotor som Chrome och samma JavaScript-motor som Chrome, och jag tror också samma nätverkslager, om vi tittar på förra bilden, samma nätverkslager som Chrome. Jag skulle inte vara förvånad om det också har samma lagg. Ska vi se. Så. Jag skulle inte vara för den här stora biten här uppe är samma, nätverket är samma, JavaScript-en är samma. Jag skulle inte vara förvånad om UI-backend och datapersistenten också är samma. Och det som egentligen skiljer är användargränssnittet bara. Så att det är praktiken samma webbläsare idag. Det gör ju att man kanske kan fokusera på att testa i Chrome. Funkar det i Chrome bör det funka i Opera också.
Internet Explorer har något som heter Trident och Chakara. De där är ju hyfsat vilande nu eftersom utvecklingen av Internet Explorer inte är pågående. Däremot så kör man ju med Edge istället, där man har skapat en ny renderingsmotor som heter Edge HTML, och man har byggt vidare på Chakara. Man har gjort en fork av Chakara och förbättrat den väldigt mycket. Safari använder då WebKit, som är en riktigt klassisk renderingsmotor, open sourced också, så man kan själv bygga en webbläsare på den om man vill och vara med i utvecklingen. Och har en JavaScript-motor som heter Nitro. Gecko känner ni igen, kanske också Firefox kallar sin renderingsmotor Gecko. Här är det en liten intressant backstory, att om ni tittar, ni vet när man besöker en webbsida, så kan webbsidan läsa ut information om webbläsaren. Man kan få ut sån här grundläggande information som: vad är det för webbläsare? Vad stödjer man för vissa tekniker och såna här saker. Det går att läsa ut när man gör besök webbplatser. Om ni besöker en webbplats med Internet Explorer, så kommer det bland annat att stå att det är en gecko. Och det kan ju vara lite konstigt. Vadå Internet Explorer? Är det en gecko egentligen som är Firefox? De här var ju rivaler liksom på 2000-talet. Och verkligen liksom Netscape kommer ju liksom... Gecko har ju sprungit ur Netscape och sådär. Men ändå står det gecko när man går in med en Internet Explorer. Och det där beror helt enkelt på att back in the days har ni pratat om Browser Wars. Nej, Browser Wars 1 kallas ju det här på 90-talet när Internet Explorer slogs mot Netscape. Sättet det gjordes på var egentligen att man ville vinna utvecklarna, alltså er liksom tillit. Man ville få utvecklarna med sig, för fick man utvecklare som utvecklade för sin webbläsare, så var användarna liksom ofta lite tvingade att följa med. För man skrev, nu lite pseudokod, så kunde man skriva: if gecko show page, else sorry upgrade to gecko. Alltså man skrev kod som helt enkelt testade, när användaren kom in på en sida så testar man: har du en gecko webbläsare? Ja, då funkar sidan, annars får du byta till gecko. Och då fick man ju liksom som användare ha både Internet Explorer och Netscape installerat sådär. Och varför gjorde man det? Jo, för att man ville som utvecklare använda de nya häftiga grejerna som bara funkade i Gecko. Ja, vad gjorde Microsoft då? Jo, då lade man ju på massa andra coola grejer. Så här, nu kan vi lägga till så att man kan blinka text. Så här. Och alla utvecklare blev ju bara: yes, blinka text, det är ju det bästa som har hänt sedan skivad ost. Så då började alla utvecklare bara: nej, men då, okej, om du är Internet Explorer får du komma in, för då kan jag blinka texten för dig. Jaha, då tittar Gecko: ah, vi vill också blinka text. Så då lade man till samma, så att det blinkade också i Netscape. Och så höll man på så här liksom. Det var Browser Wars. Man bara försökte lägga till de coolaste egenskaperna. Och ni vet ju hur webbsidorna såg ut på den tiden om man tittar på dem. Alltså det var, ja, hemskt. Och då blev det som så att Microsoft var lite kluriga där. För då kom det ju, var det ju ofta som så. Man kom med Internet Explorer och så bara blev man inte insläppt på sidorna. Trots att faktiskt man hade de här häftiga funktionerna, man stödde de här teknikerna, men utvecklarna hade glömt att uppdatera den här if-satsen på sidan. Så det stod fortfarande if gecko. Ja, vad gjorde Microsoft då? Aha, då lägger vi till gecko så att vi säger att vi är en gecko. Ja, då kommer vi in. Så att tittar man i Internet Explorer sån här liksom vad den identifierar sig som, så säger den ju nästan att den är allt liksom. Bara för att inte bli stoppad någonstans. Är det där en hållbar lösning över 20-30 år? Nej. Så att de här strängarna som de här webbläsarna identifierar sig med idag är ju tämligen meningslösa och mest av historisk karaktär. Så ska vi ju inte jobba idag, och så jobbar man inte idag. Utan idag jobbar man med någonting som heter feature detection istället. Alltså när ni som utvecklare försöker använda en teknik, blinkande text, då testar man istället. Har den här webbläsaren stöd för blinkande text? Okej, då blinkar jag texten. Annars så visar jag icke-blinkande text. Alltså man testar snarare om webbläsaren kan göra en specifik sak än att testa vad det är för webbläsare. Mycket, mycket mer logiskt sätt att angripa det där problemet på. Så det kallas feature detection. Vad hette det förra? Client detection eller något liknande. Det kommer ni att märka att man kanske behöver nyttja till viss del om man ska börja skriva applikationer som funkar i både Chrome och Safari. I vissa fall får man göra på olika sätt, kanske beroende på vad de har för stödjer för egenskaper.
Bra. Med det så ska vi ta lite rast, 10 minuter tänker jag mig här Mats, så småningom. Och efter rasten så blir det att vi går in och tittar lite mer på hur vi ska börja skriva vår kod och hur vi länkar ihop saker och ting här nu för att få det att fungera på ett bra sätt i de här webbläsarna. Så vi tar 10 minuter från och med nu. Vi ska börja titta på att få in lite JavaScript på sidorna. Jag kan väl bara nämna det först när vi har den här bilden uppe. Vi började ganska tidigt med JavaScript här på LNU eller på Högskolan i Kalmar som det hette på den tiden. Så vi har nog kört, tror jag, den här typen av kurser i 15 år nu. Så någonstans 2002 har jag för mig att visst material faktiskt som ni har härstammar från, bland annat en av övningsuppgifterna tror jag har varit med sedan starten, fast den är kraftigt omgjord i många iterationer. Men på den tiden var det ju många som sa till mig att liksom, nej, det där med JavaScript, är det inte dags att överge det där nu? Gå över till Flash är ju det som kommer att dominera här framöver. Vi gjorde inte det, utan vi höll taktfast kvar vid JavaScript eftersom det ändå var den standard och som W3C hade på något sätt stakat ut. Det har väl visat sig att det var rätt beslut, för 2006-2007 kan man säga så vände vindarna lite för JavaScript som var på lite utdöende nästintill, och sen blev det väldigt, väldigt populärt. Går vi tillbaka i tiden, så det som var tanken med att kunna programmera i webbläsaren, det är ju någonting som ni som UDM nu läser känner väl till, och det var Java. Så i början på 90-talet så var det Java som gällde. Java var det språket som skulle egentligen dominera allt. Man ska köra Java i inbyggda system i kylskåp, man skulle köra Java som desktop-applikationer på datorn, man skulle köra Java på webben. Och det här gjorde man genom något man kallade Java Applets, som i praktiken innebär att man nästan bara lyfte in Java-programmen i en ram på sidan och så exekverades de där, och så kunde man få vad som helst att fungera. Men det krävde också att man hade Java installerat på den datorn, och med Java så kom massvis med säkerhetsproblematik i de här pluginen som strulade, och Java blev inte speciellt långvarigt på webben. Kanske man använde det seriöst i 6-7 år eller något sånt där, men i början på 2000-talet kan man säga att det där dog ut och Flash tog över den stafettpinnen. Men idag så har det där ersatts av JavaScript egentligen fullt ut, och att man gör saker i JavaScript med de inbyggda API:erna i webbläsaren. Det här har ju också gjort att tittar vi idag på när det kommer ju hela tiden nya versioner av webbläsare. Och vad är det som förändras i webbläsaren? Jo, i mångt och mycket så är det ganska stort fokus på det här med JavaScript-motorn. Det är liksom JavaScript-motorn som man hela tiden försöker förfina för att få webbläsaren att kännas ännu snabbare. För ju fortare den kan exekvera era skript, desto fortare eller snabbare upplevelse kommer användaren att få. Då kommer man att tänka att det är webbläsaren. Oj, den här webbläsaren var snabb, eller den här webbläsaren var inte snabb. Så att det läggs ner jättemycket kraft och energi på att optimera de här JavaScript-motorerna. Jag kan nämna det, för jag har tjuvlyssnat på Jonas ibland, och han brukar skälla lite på JavaScript och säga att JavaScript minsann, det är det här tolkade språket som går långsamt gentemot Java som är kompilerat och snabbt då. Vad man ska vara medveten om idag är att JavaScript är inte tolkat rad för rad i text på det sätt som det var för kanske 10 år sedan, utan i mångt och mycket JavaScript också kompilerat idag. Så när ni skriver er kod så kommer webbläsaren och V8-motorn att kolla igenom koden, optimera den och försöka faktiskt kompilera vissa saker som kommer att kunna köras i så native det går i webbläsaren då. Vilket gör, bara för att öka den här prestandan ytterligare. Och det kommer att länkas här nu till, jag vet inte om det är på denna föreläsning. Jo, det är nog till den här föreläsningen. Så finns det en länk till ett talk på Nordic.js för några år sedan. A Trip to the Zoo, där nu kommer jag inte ihåg vad hon heter som har det talket, men hon pratar om just hur snabb och de optimeringar som görs inuti den här V8-motorn då för Chrome till exempel. Det görs ju motsvarande i de andra också såklart. Men där man alltså kan få V8-motorn att i princip vara lika snabb som C++ för många operationer och många grejer. Kanske till och med lite snabbare i vissa fall, vilket är lite märkligt eftersom det är C++ som ligger i botten på hela allt. Så att väldigt mycket optimeringar görs i de här. Så idag så
Man kan inte egentligen säga att JavaScript är ett slött leksaksspråk längre som man kunde för 15 år sedan, utan det är faktiskt ett väldigt kvalificerat språk som går att göra mycket saker för. Sen passar det inte för alla typer av... Det kanske inte är så att man ska använda JavaScript om man ska skriva en maskin som ska förutspå vädret. Det kanske inte JavaScript är mest lämpat att göra, utan då kanske det finns andra system och bättre språk för det. Men för väldigt mycket av det vi använder... Eller mycket av de operationer vi gör på webben idag så är JavaScript ganska så vettigt och snabbt. Då så. Hur har ni skrivit er HTML-kod och CSS-kod? Har ni blandat allting i en och samma fil eller har ni varit duktiga och delat upp det i .css-filer och .html-filer? Mm. Ja. Ska man skriva CSS-koden direkt på HTML-taggarna? Ni vet, man kan skriva style-attributet ju direkt på en HTML-tagg. Bör man göra så? Nej, varför inte? Jag tittar inte på något speciellt. Jag försöker titta på all. Jag ska känna utpekande. Någon som vill svara. Varför ska man inte skriva CSS-kod direkt på en HTML-tagg? Är det långsamt? Nej. Det tror jag inte. Jag tror det där tar renderingsmotorn rätt väl hand om. Varför ska man inte göra det då? Det är ju för att ni som utvecklare, alltså börjar ni skriva en massa CSS-kod på alla taggar här och var så blir det extremt svårt för er att underhålla det där. Om ni ska gå tillbaka så alla de här p-taggarna som var lite gråa en gång i tiden, ska ni ändra den färgen lite? Jaha, ska ni in på varenda p-tagg i er kod och ändra den här färgen och så glömmer ni någonstans så får ni ett utseende som skiftar över sajten och sådär. Så att man brukar ju rekommendera att lyfta ut i CSS-filer, då har ni en CSS-fil som är gemensam för sajten och sen kan ni se till att styra innehållet eller styra stilarna där så att ni får en enhetlig känsla över hela sajten. Det är ju liksom en av anledningarna i alla fall. Nu blandar vi in JavaScript i det här och då är det ju givetvis som så att ni ska tänka på samma sätt där. Ni ska inte tänka, men jag kan ju skriva lite JavaScript på den här p-taggen för det är ju p-taggen som ska göra något häftigt. Så jag skriver lite JavaScript i HTML-koden där. Ja, då börjar vi göra så kommer vi ju hamna i samma problematik. Så kommer nästa utvecklare att ta över det här och så sitter man och tittar i JavaScript-filerna och bara, vad i helskotta funkar ingenting för det. Det är någonting som händer när man trycker på den här just den här länken eller vad det kan läggas vara. Jaha, det är för att någon utvecklare har varit inne och skrivit lite kod inuti HTML-dokumentet. Nej, ni ska fortsätta att i den här kursen försöka dela upp det här med separation of concern. Att dela upp funktionalitet för sig, stilinformation för sig och struktur för sig. Så man brukar skilja på struktur, presentation och inte uppförande. Vad säger man? Behavior. Vi säger uppförande så länge. Försök skilja på det här och det gör vi ju lättast genom att helt enkelt skapa separata filer för våra JavaScript och vi döper dem till .js. Det där känner ni ju till sedan innan. Inget konstigt egentligen. Är det här alltid rätt sätt att göra det på då? Nej. Alltså vissa kommer att hävda att jag kör React och där är det så jäkla smidigt för där kan jag lägga ihop på HTML, CSS och JavaScript så har jag allt på ett ställe för min lilla komponent i min lilla fil och så kan jag hantera allting där. Ja, i vissa fall så kommer det att vara smidigare att slå ihop det här. Men vi ska inte börja i den ändan utan vi börjar i änden med att vi delar upp allting snyggt och prydligt. Och sen när vi kommer längre fram så kan vi börja fundera på om man kan göra komponenter av det här och på något sätt slå ihop vissa delar. Men nu delar vi upp det noga. Då är det som så att i webbläsaren nu när ni kör JavaScript så har ni inte... Ni lever vad man brukar kalla inom programmeringssammanhang så lever ni i en sandbox eller sandlåda. Och det här är ju precis som barnens sandlåda bakom huset, att barnen går dit och så sitter de där och leker med sanden och så slipper man ha sand i hela vardagsrummet förhoppningsvis då om de inte drar med sig lite in. Men tanken är att den här sandlådan, sandboxen, det är en skyddad miljö på något sätt där man bara kan göra vissa saker. Man kan inte göra vad som helst, man kan inte gräva upp rosorna och sådär för de står fint och prydligt utanför sandlådan. Men i sandlådan kan man leka och göra vad man vill. Webbläsaren är en sandlåda för JavaScript eller JavaScript kör sin sandlåda inuti webbläsaren. Och det betyder att JavaScript kommer inte att kunna göra vad som helst. JavaScript kommer inte att kunna dra igång webbkameran hur som helst. Ni kan ju bara fundera på vilka konsekvenser det här skulle vara om det var som så att ni bara går in på random webbsida och så helt plötsligt så efter 10 minuter så bara, men varför lyser min webbkamera? Jaha,
sidan har dratt igång en webbkamera och liksom spelat in de senaste 10 minuterna här. Eller bara ligger i bakgrunden och drar igång mikrofonen. Vilket webbläsaren har alla rättigheter att göra, för ni har installerat den på datorn. Så webbläsaren kan komma åt mikrofonen, men webbläsaren ger inte ut mikrofonen vidare till er som utvecklar hur som helst, utan ni måste be om lov egentligen för att få nyttja de här delarna. Ni som är vana vid smartphones nu, ni känner till konceptet egentligen, för installerar ni en app på en smartphone, om det så är Android eller Apple, så kommer ju appen att fråga om tillåtelse. Får jag använda kameran? Får jag komma åt ett bildbibliotek? Får jag komma åt era kontakter? Och så får ni godkänna eller neka det här som användare. Och webbläsaren fungerar på precis samma sätt, så det är en ganska stor skillnad där mot hur det är på ett operativsystem. För installerar ni en applikation på Windows eller Mac, ja, helt plötsligt har ju den applikationen extremt stora rättigheter. Den får använda kameran om den vill. Den får skriva till filsystemet. Den får göra massvis med härliga grejer. Men i webbläsaren så är det mycket mer skyddat. Så att ni som utvecklare måste fråga om lov för att få göra vissa saker. Det här bör ni också tänka på då. Att man kanske inte bara kan utgå ifrån att alla användare på er tjänst kommer att tillåta att starta sin kamera. Nähä, hur ska jag göra om man inte gör det? Då måste man ju ha ett backup-scenario. Okej, startar man inte kameran, kan vi göra det här? Om det är för att ta en profilbild, kan användaren få välja mellan 10 profilbilder då, eller någonting sånt där istället? Eller ladda upp en fil istället eller något sånt där. Så att det är ju en sak man får fundera på lite. Ja, och det finns ju väldigt många olika sådana här API-er i webbläsaren som är låsta. Location är ju en klassiker, alltså... Ni går in på Ikeas webbplats och helt plötsligt kommer det upp en frågeruta där. Vill du dela med dig av din position till Ikea? Och ja, då får ni välja ja eller nej. Och väljer ni ja så kommer man troligtvis att få upp den butik som är närmast och så får man öppettiderna. Det är ju inte konstigt än så. Väljer man nej så får man väl söka upp sin egen butik själv då. Kontakter och så vidare och så vidare. Det finns mängder med API-er idag i speciellt smartphones som ni kan dra nytta av, men som man också måste fråga om lov för. Det är också som så att vi kan inte kommunicera hur som helst ut mot andra servrar. Vi har någonting som heter CORS, Cross-Origin Resource Sharing, som är en standard för hur vi kan kommunicera med andra servrar. Det kan vara som så att vi försöker kontakta, läsa in information från en annan server, men då kommer webbläsaren att säga stopp. Nej, den här servern tillåter inte att ni läser informationen från den här sajten, så att ni får hitta en annan lösning på det där. Där finns det massa fullösningar kring det här som kan nyttjas, speciellt kanske i lite elaka sammanhang när man försöker stjäla information och skicka den vidare till andra servrar, alltså i någon form av attacksyfte. Och så finns det lite mer traditionella lösningar på det där. Vi kommer att prata om dem när vi börjar prata om asynkron kommunikation så småningom. Bara för att ta ett exempel då. Det står link här, ni ser kanske inte det. Man kan inte ta reda på färgen på en länk. Det är som så med JavaScript, ni kan läsa CSS och sådär, så att ni kan läsa vad är det för bakgrundsfärg på den här sidan. Jaha, det är svart. Okej, öka det blåa med 3%. Ni kan göra den typen av liksom grejer. Ni kan fråga vad är det för storlek på en ruta. Alltså allt sånt här som ni kan ta reda på i CSS kan ni ta reda på med JavaScript också. Men varför tror ni inte man kan få reda på färgen på en länk? Det låter lite så här udda, va? Man kunde det här från början. Men man fick sätta stopp för det här. För vad kunde man som utvecklare göra då? Jo, då kunde man ju lägga in en massa länkar till massa olika webbplatser. Och sen läste man av färgen på de här. Vad då? Ja, vad är skillnaden om en länk är blå eller om den är lila? Vad är skillnaden? Besökt eller inte besökt, va? Precis. Så helt plötsligt så kunde man bara genom att lägga ut massvis med sajter och sen testa vad det blev för färg på länkarna, så kunde man få reda på hela historiken då, eller på sajter som den här användaren har besökt. Så då kunde man klura ut att aha, du har minsann varit inne på den här sajten du. Mm-hmm. Eller liksom få reda på information om aha, brukar besöka den här typen av sajter. Okej, då ska vi visa den här reklamen. Alltså, ganska integritetskränkande, så det där satte man stopp för. Men det kan vara bara, jag tar det där som ett exempel bara för att det är bra för er som utvecklare att ibland tänka till liksom att varför går inte det här att göra? Det kan faktiskt vara som så att det finns en säkerhetsbegränsning bakom att man inte får göra det här. Så i så fall får man börja fundera lite och googla, alltså, kan det ha någonting med säkerhet att göra att man inte kunde göra det här som jag vill göra just nu? Det är ganska få saker, men det är ofta när man börjar komma, nu har jag kommit på en idé, det är ingen som har gjort det här innan.
Det ska jag testa. Ja, varför är det ingen som har gjort det innan? Ja, för det gick inte. Det är ju ofta där man fastnar. Ni kan ju förvisso komma på en jättebra bra idé, såklart. Men det jag vill att ni har med er är att JavaScript körs i sin egen sandbox här. Okej, då ska vi börja titta på hur vi börjar skriva JavaScript i webbläsaren nu då. Och nu kommer vi att börja kombinera här nu då helt plötsligt HTML med JavaScript. Det bästa av två världar. Eller jag vänner i alla fall. Det här känner ni igen, doctype, inga konstigheter, HTML, lang, varför står det lang igen där? Vad är det som är på engelska? Ja, precis, innehållet är på engelska, bra. Ja, ni kan era taggar. Vad är det där kasset då? Va? Vilken standard? Ja, teckenuppsättning, alltså vad är det för teckenuppsättning som ni som utvecklare har använt när ni har sparat ner det här? Hur är tecknen kodade? Ja, det här är en hyfsat minimal HTML-sida liksom. Och vi har någon section här med lite grejer. Inget konstigt, men så ser ni längst ner här har jag valt att länka in ett script nu. Och det gör man med scripts, source och sen en absolut eller relativ URL till det scriptet man vill exekvera. I det här fallet är den relativa. Och sen ett sluttagg på scriptet. Ni måste ha en sluttagg på scriptet. Ni räcker inte att stänga den så här som metataggar och image-element, utan det behövs en sluttagg. I min filstruktur så har jag min indexfil och sen har jag en JS-katalog och i JS-katalogen ligger en app.js. Ni känner igen det här hyfsat väl, den strukturen kanske. Sen om ni väljer att döpa den till JS eller JavaScript eller script, ja det är väl upp till er själva. Jag brukar köra med JS eftersom jag kör med CSS snarare än stylesheet och så vidare för andra filer. Då kan man ju fråga sig, varför ligger den? Det är ett lite udda ställe att ladda in skriptet på, va? Där nere. Vad brukar ni ladda in stilmallar och sådär? Högst upp, där. Nej, inte riktigt, va? Men i headen, va? Mm. Så i headen brukar ni ladda in... ja, titta. Det här var ju lite coolt. Kan det vara så? Kolla. Kan du göra så, Mats? Vad händer nu? Jaha. Jag kan inte trycka tab, det var det jag försökte. Så här, om ni läser lite litteratur och sådär så kommer ni säkert att se den här modellen. Ja, men man länkar in den här i head-elementet, precis som man gör med metataggar eller CSS-filer och så vidare. Det finns dock ett problem med det här. För vad som kommer att hända här i webbläsaren, det är att okej, hela indexfilen kommer ju att läsas in i webbläsaren, för det är det första som användaren hämtar med sin request och sen så kommer en respons med indexfilen tillbaka. Sen börjar browser engine gå igenom den här och tolka den här och försöker bygga upp och den hittar att det är HTML5 för ni har varit duktiga och skrivit det och det är på engelska och det är en HTML och så börjar den liksom strukturera upp det här. Och så småningom så kommer den ner hit och så hittar den, oj då, här har vi ett JavaScript. Det vet vi inte vad det gör, det kanske påverkar allting. Så vad som händer här är att då slutar renderingsmotorn i webbläsaren att arbeta. Den bara pausar. Sen skickas den här filen efter. Så då gör man en request till servern. Filen kommer tillbaka. Den JavaScript-filen tolkas. Och ser egentligen, ja, körs det någon kod här? Ja, det kanske det inte gör. Det kanske bara är en fil som egentligen bara, alltså typ en typ. En klass, det kanske inte instanseras något objekt, kanske inte görs någonting. Men den måste ändå gå igenom fall det gör någonting här. Sen när den har konstaterat att den inte gör någonting, då fortsätter den att rita upp sidan. Vad händer om ni har 25 meg JavaScript här som ska laddas in från 13 olika sajter? Ja, då kommer det ju bara vara vitt ett tag, va? Så det är vitt, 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 vitt och sen kommer sidan. Det här gör att den här initiala sidladdningen känns väldigt, väldigt långsam. Av den anledningen så brukar man rekommendera att man flyttar ner skripten till slutet på bodyn. För då har ju sidan redan ritat upp för användaren och sen kan våra skript laddas in. Det är en ganska gammal rekommendation, den har funnits med ganska många år nu. Kan jag göra så här? Så slipper jag flytta ner den. Ja. Det finns lite attribut vi kan lägga på skripttaggen, jag kanske kommer till det här strax. Så man kan faktiskt flytta upp den igen om man använder de här attributen. De kanske inte stöds riktigt i de lite äldre webbläsarna. Utan
just nu rekommenderar man att man gör på det här sättet. Det finns en annan fördel med det här också. Nu kommer vi kanske titta på andra sätt att göra detta, men teoretiskt sett så i den där app.js, om ni tänker att ni bara skriver koden som ska hända rakt upp och ner där. Konsollogg, bla bla bla, alltså ni vet som ni har gjort innan. Om ni då i den där app.js talar om att ni ska ta och ändra texten som står i den här section-taggen. Kan man göra med, det är en typisk grej man kan göra med JavaScript. Ni kan gå in med JavaScript, läsa ut texten och så modifiera bokstäverna eller göra om någonting med de här bokstäverna på något sätt. Om ni lägger den här upp i headen, så när ert skript körs, då har inte den här sidan laddats ännu. Så då finns det liksom inga bokstäver att ändra på. Då kommer ni att få ett fel som säger det finns ingen, jag kan inte hitta någon section på sidan, existerar inte ännu. Däremot kör ni den här sist, så kan ni vara säkra på att den information som finns på sidan, den har redan laddats in i webbläsaren och i renderingsmotorn, så att ni kan komma åt den här via domen då. Som sagt, det finns lite snyggare sätt att göra detta på än att lägga den just sist, men ni kommer att se det i väldigt många fall att man väljer ändå att rekommendera att länka in sina skript sist på sidan, för då får man minst problem i alla webbläsare. Ni kan också göra så här. Bara skriva skripttaggarna och skriva ner JavaScript-kod rakt i HTML-dokumentet. Det där kan ni ju, Det där kan ni ju jämföra med att skriva style sheet direkt i HTML-dokumentet. Visst, det är väl bättre än att skriva det på en tagg. För det går faktiskt att skriva JavaScript här. Kan man skriva section och sen kan man skriva script. Jag har till och med glömt det. Använder du aldrig. Man kan lägga in det lite A-taggar i HRF:en och så här, skriva JavaScript :// och grejer. Men det ska vi inte göra. Vi ska egentligen inte göra så här heller, men man kan se det ibland att man behöver något startup-skript och så lägger man det så där. Jag tycker håll all JavaScript i sina separata JavaScript-filer. Då kommer också utvecklingsverktyget att funka bäst, för att den är liksom van vid att jobba med JavaScript-filen. Ni får färgkodning rätt. Standard JS går in och gör sitt jobb. Jag har svårt att tro att Standard JS skulle gå in här och börja pilla med era JavaScript. Så att undvik att länka in skript på det där sättet. Gör alltid så där. Länka in ett skript längst ner på sidan och sen är det fine. Okej, då kommer jag till det här. Det här, då det översta här, det är så som skripttaggen normalt sett fungerar och alltid har fungerat. Det gröna här, det är sidladdningen. Alltså sidan börjar laddas. Sen kommer vi till ett skript. Det blåa är att skriptet läses in. Alltså laddningstiden för skriptet. Det röda är exekveringen av skriptet, alltså att skriptet körs. Och då ser vi, skriver vi bara en vanlig skripttagg, så pausar webbläsaren hela sin rendering av sidan, den bara låser. Och sen så exekveras skriptet och sen börjar webbläsaren och rendera sidan igen. Vad vi har fått på senare år är de här async och defer-attributen som påverkar lite hur det här görs. Om ni skriver async på skriptet så talar ni om för webbläsaren att det är helt okej att läsa det här, läsa in filen parallellt med att sidan fortsätter att rendera. Men så fort filen har lästs in och sen börjar exekveras, då kommer renderingen av sidan att stanna. För det är som så, webbläsaren har en tråd, den gör en sak hela tiden. Antingen renderar den eller så kör den ner ett skript. Den kan inte göra båda sakerna samtidigt. Så kör ni async så kommer den att bete sig så här. Vill ni så kan ni köra defer istället. Och det är kanske det man kan rekommendera egentligen om ni vill testa och lägga de här i headtaggen ändå. Då kommer skriptet att läsas in parallellt med att sidan renderas. Men exekveringen av skriptet skjuts upp tills dess att hela sidan har ritats upp en gång för användaren. Och sen körs ett skript. Den nedre är väl den jag skulle rekommendera. Jag vet faktiskt inte, det var länge sedan jag kollade om det går att se det på Can I Use. Se om det står på defer. Defer attribute, ja men titta vilken fin funktionalitet. Ja, herregud. Det har ju funkat sedan begynnelsen nästan till och med Internet Explorer 10, hörni. Så antingen gör ni så här, eller så tar ni den där, flyttar upp den i headen.
lägger till defer som ett attribut och då kommer det att bli ungefär motsvarande som om ni hade den i slutet. Ni får välja själva, bara ni kan motivera varför ni har gjort som ni har gjort. Frågor på det? Det nästan viktigaste att ta med sig av det här, det är det här jag sa att webbläsaren kan inte både rita om sig och exekvera skript samtidigt. I webbläsaren har vi en så kallad tråd, den gör i alla fall för de här bitarna. Den gör en sak, antingen så gör den er while loop eller så ritar den var musmarkören ska finnas sig när användaren flyttar musmarkören. Den kan inte både, ja musmarkören var ett dåligt exempel eftersom det hanteras av operativsystemet, men den kan inte både, vad ska vi ta? Ja men faktiskt om ni har så här textfält där markören står och blinkar så här, blink, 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 det gör den ju när man är i ett textfält. Den kan inte både blinka markören och exekvera ett JavaScript samtidigt. Så under tiden i ett JavaScript exekveras så kommer markören att vara i det läge den befann sig när ett skript började, antingen tänd eller släckt då. Sen kommer den att stå så ända tills ett skript har exekverat färdigt, sen kommer den att fortsätta blinka. Det är så webbläsaren fungerar. Oh, det känns ju jättekonstigt. Ja, då ska ni veta att ni kommer inte att skriva skript som kör under så lång tid att det blir ett problem i praktiken. Och vi ska titta på hur man löser de här bitarna. Skriver ni ett skript som tar flera sekunder att exekvera, ja, då har ni gjort något fel. Då ska ni göra det på ett annat sätt. Vi kommer att titta på den typen av tekniker också. Okej, då kan man ju ha någon form av folderstruktur eller struktur där man har sina filer. I det här fallet source, JS och där har vi våra filer. Sen givetvis här i så bygger ni ju på. Ni kanske vill ha någon, ni vill ha era typer liggande i den katalogen eller så vill ni skapa kataloger för era olika typer som ni använder. Ni ska fortsätta att göra typer, skriv klasser eller vad ni, hur ni vill. Ni kan ju det där nu då, classes, prototype, constructor och så vidare. Ni använder det sätt ni vill. Men jag rekommenderar er att fortsätta och dela upp koden i moduler. Ja, då väljer ni ju inuti JavaScript-katalogen här vad ni vill ha för struktur som passar er. Det lägger vi oss inte i så speciellt mycket. En struktur som vi inte tycker är så bra i alla fall är att skriva all kod i app.js bara. Den strukturen är inte helt okej. Okay. Utan se app.js som den här filen som drar igång allting. Om ni ska skriva ett memory-spel som är en av övningsuppgifterna, ja, men då kanske ni ska skapa en typ som heter memory. Och sen i app.js så kör man new memory. Eller anropar funktionen create memory game. Eller ja, vad ni väljer för approach på att skapa era objekt eller instansiera era typer. Ja, men det här är ju en ganska enkel struktur. Sen kan man ju bygga på den här. Tittar ni i Jekyll-applikationen nu så ser ni att det finns en massa grejer man vill ha med. Man vill ha 404-sidor, man vill ha de här favikonerna. Favikoner är det många som har frågat om. Vet ni vad det är? Nej, alla vet inte, tror jag. Tror inte ni har gått igenom det. Ska vi se om det här syns. Det där är en favicon. Alltså, ni lägger in en fil som heter favicon.ik. Då är det den ikonen som kommer att synas på lite olika sätt. Bland annat i webbläsaren. Sen finns det lite specialvarianter av den där. Kommer inte ihåg Apple-icons och grejer som ni kan nyttja när ni vill spara en webbsida till telefonen, att den ska vara en länk i telefonen så man klickar på den så öppnas webbsidan. Då finns det lite speciella ikoner som man använder för det. Men det går att få för att funka på både Android och iOS också. Men ni kanske vill lägga in en favikon här och ni vill lägga in, ja men då gör ni det. Men vi fokuserar på JavaScript i den här app.js. Okej, då ska vi jobba med moduler, eller hur? För det tycker vi om. Nej, inte ännu. Nej, det här kanske jag bör säga först. Okej, då är vi vår app.js och så skriver vi så som jag inte sa att man skulle göra då. Let temp lika med 22. Function my function. Increase temp by 12. Temp plus lika increase temp by. Och någonstans här så kör jag en konsollogg på window.temp. Jaha, okej. Problemet här är, om vi tittar i app.js här. Jag har skapat en variabel som heter let temp lika med 22. När ni gör det där i app.js i Node så är det inga större problem. Den där let temp lika med 22 kommer att bli global i er modul, eller hur? Det känner ni nog igen. Ni vet, om man bara skapar en variabel i en modul så gäller den i den modulen. Det är inte som så att ni kan komma åt den i varje annan modul, utan den är ju lokal i den här modulen som ni är och jobbar i. För den är i det scopet.
Problemet då i webbläsaren är att vi har inte scope på det sättet riktigt i webbläsaren som man har i Node. Gör jag så där inuti app.js rakt upp och ner, så blir den här variablen global för hela sajten. Och det blir den genom att den fastnar på ett objekt som heter window. Och i webbläsaren så är window-objektet, det är det globala objektet. Man brukar prata om det globala objektet. Douglas Crockford pratade jag om tidigare, va? Han har ju lite, det finns lite såna här roliga uttryck. Bland annat så säger man att every time you make a global, every time you pollute the global object, Crockford eats a kitten. Så om ni är rädda om era kattungar så ska man inte göra det här. För vad som händer är att ni ser här nere. Jag kan nu logga var jag än är i hela min applikation. Det spelar ingen roll om jag är i app.js eller i någon fil som inte har med app.js att göra. Eller till och med om jag är i en inlänkad reklambanner som har ett JavaScript. Så kan man där skriva window.temp och få ut den här variablen. Den är alltså global över hela den här applikationen som rullar i webbläsaren just nu. Man ska alltså inte lägga saker bara rakt upp och ner i app.js, utan man ska på något sätt kapsla in dem här i funktioner. Eller i egna moduler. Okej. Vad har vi för sätt att göra det med? Jo, vi kan använda oss av export och require, va? Det har vi ju gjort i förra kursen. Då är det som så, export och require, det är något som kallas Node Modules. Det här är alltså ett modulhanteringssystem som togs fram för Node. Tror ni det finns i webbläsaren om inte Node finns i webbläsaren? No. Det finns inte. Så Node Modules finns inte i webbläsaren. Däremot så finns det något som heter ES6-moduler eller ES6-modules som kom för ett antal år sedan. Alltså i standarden har man tagit fram ett modulsystem som ska funka i webbläsarna. Men webbläsarna har inte implementerat det där ännu. Så att nej, vi har inget modulsystem i webbläsarna. Vi får skriva vårt egna modulsystem. Alternativt göra så som vi kommer göra i den här kursen. Och nyttja någonting som heter Webpack. Vad Webpack gör egentligen, det är att den tittar igenom er struktur, alltså de JavaScript-filer ni har. Så börjar den i app.js och tittar. Jaha, app.js, aha, där kör ni require på card. Okej, okay. Då tar jag card och så går jag in i den. Ja, där kör vi require på deck. Konstigt beroende det där, va? Och så tittar den igenom alla beroenden och sen så paketerar den ihop det här till en snygg och fin JavaScript-fil. Som inte har några moduler och som inte skräpar ner det här globala window-objektet. Så Webpack kan man säga, den gör att ni kan skriva koden så som ni är vana med require och exports. Och sen så översätter den här till någonting som kommer att fungera i webbläsaren. Då kan vi göra de här grejerna. Då kan vi i app.js skriva require statistics som i det här fallet. Och i statistics.js så kan vi exportera någon funktion. Och så vidare. Ni, det där kan ni. Men det här innebär ju samtidigt att vi har ett verktyg nu, va? Webpack i det här fallet blir ju någon form av precompiler. Alltså på samma sätt som när jag pratade om SAS, när jag pratade om Jekyll. Alltså behöver Webpack, så fort ni gör en ändring så måste Webpack kolla igenom alla era filer, bygga om det här för att ni ska kunna titta på det här i webbläsaren. Det är liksom priset vi får betala. Vi behöver ett verktyg. Den här behöver ligga och lyssna på när ni gör ändringar i filer. Helt plötsligt kan ni inte bete er som ni kanske har gjort i förra kursen. Att ni kan bara gå in och ändra en textfil. Och så kan ni öppna index.html lokalt i webbläsaren. Och så bara fungerar allting. Nej, det kommer inte att fungera då. För då kommer webbläsaren att säga, jag vet inte vad require är. Jag känner inte igen det. Det är ett liksom kommando som inte finns. Så ni måste alltså i kursen då. Hela tiden, så fort ni har gjort en ändring. Så måste Webpack notera det här. Då finns det ju såklart utvecklingsstöd inuti Webpack som ser till att när ni startar Webpack så ligger den och lyssnar och så fort ni gör en ändring så bygger den om och så presenterar den det här för er i webbläsaren. Så ni behöver inte tänka på det speciellt mycket när ni väl får igång det. Det är bra mycket enklare att komma igång med en Jekyll. Det här är en Node-modul i sig själv eller som finns via NPN.
Så att vad ni i praktiken gör, har ni Node och NPN installerat på er dator så kommer Webpack att fungera. Och kör man en NPN install och sen kör man NPN start och så kommer den att ligga och lyssna. Vill ni köra det manuellt så är kommandot enkelt. Ni skriver bara, ni går in i terminalen och sen skriver ni bara Webpack och då kör den det här. Yes. Funkar det där i Cloud9? Absolut, så länge ni har Node och NPN där, så är det inga problem att köra det där också om man skulle vilja det. Ska vi se här. Ja, för då kommer ni att märka när ni klonar ner, jag kan visa ett exempel på ett projekt här strax, men om ni klonar ner den här boilerplaten som är för era övningar eller vad det kan tänkas vara, så kommer ni att ha en ytterligare ny sån här config-fil, den heter webpack.config.js. Och den kommer att ha lite kod så här. Och här egentligen, det är här vi sätter upp hur det här projektet ska byggas. Till exempel så säger vi att vår entry, alltså vår startpunkt, är app.js. Det betyder ju att i defaultfallet så måste ni skapa en app.js och börja i den. Men det är ni ganska vana vid, det är så ni har jobbat i förra kursen. Vill ni att den ska heta index.js så går det också, men då får ni gå in och ändra till index.js här så att Webpack vet var den ska börja leta någonstans. Sen output, det är alltså vad Webpack kommer att kasta ur sig på andra sidan. Den kommer att kasta ur sig en fil som heter build.js. Det här är intressant. Den där build.js, den kommer inte att skapas någonstans. Den kommer inte att läggas på er hårddisk, den kommer inte att läggas på Cloud9, den kommer inte att skapas. Den kommer att finnas virtuellt i webbservern som kör igång. Och ni kommer att nå den genom att, och då ska jag backa tillbaka hela vägen hit. Istället då för att skriva app.js här så ska ni bara skriva build.js. För build.js är den filen som kastas ur och den hamnar i roten på er applikation. Visst, vill ni att det ska stå js/build.js där så kan ni givetvis lösa det genom att gå in här och lägga, nu kunde jag inte editera där, men lägga till js framför där om ni skulle vilja det då. Men det lättaste är att bara låta det vara som det är. Och så vet ni att när ni länkar in skript så heter de bara build.js. Och allting som finns i app.js och bakom app.js, alltså inlänkat, kommer ni att nå via build.js. Här ser vi också att det finns en utvecklingsserver inbyggd som kommer att köra på localhost :4000. Alltså på samma sätt som ni som har fått igång Gecko lokalt så kommer den här att köra på 4000 localhost. Så när ni ska testa er webbsida nu så kan ni inte bara klicka på indexfilen. För då kommer den inte att hitta build.js. Utan då går ni in på localhost :4000. Så har ni en webbserver som snurrar där och så sker allting via webbservern. Och det krävs i princip när vi börjar använda de mer avancerade JavaScript API:erna. För då kan ni inte bara klicka på en indexfil och exekvera den i webbläsaren. Då måste man gå via en webbserver för att API:erna överhuvudtaget ska fungera. Så det är en bra vana att få in redan nu. Ni ser också att det står någonting här, DevTool Sheep Eval Source Map. Och det är det här jag sa att vi får ju lite i er, när ni sitter och utvecklar så kommer ni ha app.js och card.js som typ. Men i webbläsaren så kommer det bara finnas en JavaScript-fil och det är build.js. Och så går ni in och tittar i build.js, då kommer inte radnumren att stämma överhuvudtaget med hur utvecklingsmiljö ser ut. Då använder vi något som heter source mapping som jag pratade om redan på förra föreläsningen. Men vad den gör, den här source mappingen, är att den talar om för webbläsaren vilka rader i build.js som motsvarar vilka rader i er utvecklingsmiljö. Så att i och med att vi har den här påslagen, sheep eval source map, så kommer ni när ni debuggar i webbläsaren att se er kod så som den ser ut på er dator. Fast den inte egentligen ser ut så i webbläsaren. Men det gör det lite lättare för er att utveckla. Jag har lite mer självförtroende när jag säger att det här kommer gå enkelt. Och det är av den enkla anledningen att nu har vi kört. De här delarna har vi kört i Växjö. Här, och det var ingen som hade problem att få igång det här. Någon hade säkert något problem någon gång. Men det fungerar i princip för alla. Så att det här kommer inte vara några större konstigheter. Det tror jag inte. Frågor på Webpack. Webpack är en sån här precompiler. Det finns flera. Förra året körde vi Browserify. Om ni ser på vissa av mina inspelningar så kommer jag säkert prata om Browserify. Då kan ni bara översätta det till
Webpack i princip. De gör samma sak. Webpack upplever jag som lite modernare och passar lite bättre ihop med något som heter Web Components som vi börjar titta på och kanske kommer börja småpresentera för er här framöver i den här kursen. Jag tror vi kommer köra med Webpack i ganska många år. Sen finns det ju, om man vill vara lite avancerad så kan det ju vara som så att man verkligen vill använda nya saker som inte har kommit till webbläsarna som finns i JavaScript-språket i ES 2018 eller 2017 och liksom verkligen nyttja de här Edge-grejerna. I vissa fall så tror jag faktiskt Webpack kan ha möjlighet att översätta saker som inte funkar åt er. Så att ni faktiskt kan nyttja de här nya häftiga grejerna. Men i andra fall så kan man behöva lägga på ytterligare en precompiler. Babel är väl den som är mest populär då. Då kan man också, det är bara att söka på Webpack och Babel. Så tror jag att man bara lägger till ytterligare ett DevTool eller ett BuildTool här i som är Babel. Och då kan den översätta sådana här saker som ännu inte har kommit till webbläsarna. Men som finns i ECMAScript-standarden då. Men jag har inte upplevt att någon direkt har behövt göra det, utan det har fungerat rätt så bra att bara köra Webpack. Så vi ska inte krångla till det med fler verktyg än den här då. Här har jag spelat in ett demo på hur ni kommer igång med det här. Så att jag har ett demo kring övningarna där jag går igenom liksom steg för steg hur ni kommer igång. Men det är inte konstigt. Det är inte konstigt att ni klonar ett repo, suger ner den här boilerplaten, kör npm install, npm start och sen kan ni börja utveckla. Och besöka er sajt på den där sidan. Jag har några minuter. Jag skulle bara vilja prata om det här utvecklingsverktygen också. Hur många debugga, vet ni vad det är? För det hoppas jag att ni har gjort i 021. Var någonstans har ni debuggat? Var det en konstig fråga? Ja, konsollogg är ju en form av debugging. Men jag tänker mer den här debuggen när ni sätter breakpoints och sådär. Det har ni gjort i Visual Studio Code, va? Mm. Och det funkar bra när ni sitter i Node. Men var körs, om vi funderar på nu, var körs vår kod någonstans? Körs den i Visual Studio Code eller körs den någon annanstans? I klienten. Och vad är klienten? Webbläsaren, precis. Koden körs i webbläsaren. Då blir det ganska dumt att sitta och debugga i Visual Studio. För att det är liksom inte, det stämmer inte, va? För kör ni koden i Visual Studio så som ni har gjort i förra kursen. I praktiken kör ni er kod i Node då. Och det kan bli konstigt. För vissa av de här grejerna som ni har tillgång till i webbläsaren finns inte i Node och tvärtom. Så jag skulle nog hävda att i den här kursen så debuggar vi i webbläsaren istället. Nu går det nog att koppla ihop det här med lite knep och lite webpack-hackeri och sådär. Koppla ihop så att ni faktiskt kan debugga webbläsarens kod i Visual Studio. Men det får ni ge er an själva i så fall. Jag tycker ändå att det är rätt smidigt att känna till den här. Inspektera här så får ni upp utvecklingsverktygen i webbläsaren. Nu ska vi se om vi har sån tur att det finns någon kod här. Vi går in på sources så ser vi reveal.js, js, reveal.js. Jajamän, här fanns ju lite JavaScript-kod i det här på den här sajten. Här ser ni er kod. Då kan ni precis som ni är vana vid, trodde jag, nej, den kan jag inte sätta en brytpunkt på. Det var ingen exekverbar rad, men den där borde jag kunna sätta på. 177. Då kan vi sätta en brytpunkt på den raden och sen, ja, nu vill jag inte ladda om för jag vet inte riktigt vad som händer här då. Sen när webbläsaren kommer hit så kommer ni att få upp den här callstacken. Ni kommer att kunna stega. Den uppför sig i princip på exakt samma sätt som i Visual Studio Code. Så att ni kommer att känna igen er här. Ni ser ju här nere, har ni callstacken, ni har era verktyg. Och, ja, det är väldigt, väldigt likt. Och egentligen vilken webbläsare idag ni tar upp som helst så kommer det här se ganska likt ut. Oavsett om det är Edge eller Safari. Värre var det för 10 år sedan, då fick man liksom installera verktyg i webbläsaren för att kunna debugga överhuvudtaget. Och inte tala om Internet Explorer som var rätt bökig i början innan de fick stöd för det där. Men idag så har vi tur och det där funkar väldigt, väldigt enkelt att göra. Använd buggen här i alltså, det är mitt tips för idag. Och då kommer ni att hitta era filer app.js, card.js här i. Även om det faktiskt också finns en build.js egentligen i bakgrunden. Okej. Sen är det lite förnurligt. Nu ska vi se här. Brian Dahl tror jag han heter, dansken,
som tog fram Node en gång i tiden och gjorde Node. Han var ju inte sämre än att han tänkte att jag kan ju inte hitta på helt nya grejer här i Node som man inte har i webbläsaren och tvärtom. Så han kopierade ganska mycket av de kommandon vi känner igen sen webbläsaren till Node. För jag blev lite tvärtom, för ni har börjat med Node och sen går ni till webbläsaren. Men ett sånt här kommando som, om vi drar upp, vi ser att vi har en konsol här uppe, va? Konsolen, det är motsvarande vad ni har i Node i konsolen. Console.log känner ni säkert igen, va? Det är ju inte konstigare än att console.log, det tog han helt enkelt från webbläsaren och implementerade i Node, så att ni har console.log även i webbläsaren. Ni kommer upptäcka att ni har väldigt mycket av det som ni känner igen sen Node-tiden har ni här också. I den här så kan ni givetvis skriva kod. Let i equals 12, console log i och så vidare. Så ni kan ju skriva JavaScript-kod direkt i konsolen. När ni gör det här, då körs den här i kontexten av den här sidan. Så hade någon satt på window-objektet då. Satt en massa egenskaper på det här globala objektet här i det här skriptet som körs, så hade vi kunnat se dem här och ändra på dem och fixa och trixa. Konsolen kommer ni att använda väldigt mycket. Ni kommer att använda sources eftersom det är där ni buggar. Är ni bekanta med den här vyn? Jag antar att ni har använt den lite när ni har kodat HTML, va? Här kan ni ju få tag i element, titta vad de har för CSS-egenskaper och sådär. Det kan ju vara nyttigt i den här också kursen. Network-fliken visar jag innan. Det här är all nätverkstrafik som sker till och från webbläsaren. Det blir extremt nyttigt att titta i den här när ni börjar jobba med nätverkstrafik. Examinationsuppgift 2 i kursen klarar ni inte utan den här vyn, kan jag tipsa om redan nu. Ett jättebra tips när man börjar med den uppgiften, det är att faktiskt bo där från början, så kommer ni att få, ni kommer förstå vad jag menar. Ni behöver utforska den här till viss del. Här kan man också välja, ibland kan det bli ganska chattrigt som ni såg på Aftonbladet, då kan ni välja att jag vill bara se alla skript som laddas in eller all asynkron trafik som går från min sajt eller webbsocket som vi kommer att titta på senare i kursen. Så kan ni välja den trafiken här och filtrera på det. Vidare så finns det väldigt mycket som hör med performance och så vidare. Det här är ju när vi blir lite mer avancerade sen och vi vill börja undersöka vad i våra skript är det som faktiskt tar tid. Min sida går slött. Då får man ju börja här liksom och börja reda ut vad är det som gör att det går slött. Oj då, den där while true kanske inte var helt lyckad att ha i alla sammanhang. Och så kan man liksom börja hitta de här problemen och se vad det är som tar tid med hjälp av de här verktygen. Jag kommer inte att lägga någon längre stund och prata kring det där. I application här också är bra att känna till. Inuti application kan ni få reda på ganska mycket så småningom när ni börjar koda. När ni vill börja spara saker till exempel, så kommer de att sparas i det här local storage. Se om det finns någonting där. Git har sparat någonting. Här kan ni se cookies som är satt. Ni kan se hur cachen ser ut som jag pratade om. Ni kan titta på något som heter service workers, vilka service workers som är installerade på den här sidan och ligger och snurrar i bakgrunden. Vi har väl säkert någon här. Google och YouTube har satt sådana här service workers som ligger och snurrar. Det här kommer vi till i senare delen av kursen också att prata om det här. Men utvecklingsverktyget, det är nästan så att bara ta upp det liksom, när ni sitter och kodar, och så har ni det uppe vid sidan så att ni ser konsolen. Saken är när ni kör igång Webpack och så gör ni något fel. Säg att ni gör fel på Standard.js. Ni ska använda Standard.js även i den här. Alltså ni tabbar in en gång för mycket. Då brukar man ju få en varning i konsolen på servern, eller hur? Eller när ni har suttit och kodat i Node. Det kommer att hända här också. Så Webpack kommer att kasta ut en sån varning till er så att ni ser den direkt när Webpack bygger om. Men den kommer faktiskt också att servera ut dem i konsolen här. Så att ni kommer att se samma felmeddelanden i konsolen på klienten. Så ni kan inte missa dem. Ni kan inte säga, jag har inte sett att det var 285 fel här i bland min stil. Det kommer att fylla den där konsolen med fel. Så att, det är bara att jobba bort dem där så fort ni hittar dem. Okej.
Ni är inte riktigt redo att börja koda ännu. Jaha, han är inte... Han ba, ja, det är han ju. Ryan Dahl. Jag bara tänkte att han var dansk, men det är han inte. Det är danskarna som har gjort något annat. Vad var det jag tänkte på? Han låter, det låter så jäkla dansk. Det är nog därför jag lurar mig. Han är född i San Diego, får jag... Ja, jo, det stämmer. Ni kommer prata mer om Ryan Dahl i nästa kurs. Ni som läser VP i alla fall. Okej, han är inte dansk. Jag tar tillbaka det. Han kanske är dansk ättling. Kan du inte kolla det? Kan ju vara så. Då svara mig lite. Ni kan inte köra igång och koda direkt precis just nu, kanske. Ni jobbar fortfarande med Jekyll-uppgiften. Men man kan säga från och med nästa föreläsning, då kommer allting att vara uppdaterat och igång för att köra igång med första JavaScript-övningarna och sådär. Jag har ett antal demon jag vill spela in på nytt och ändra och så här för er i år. Det är sånt jag hade tänkt och kanske hunnit igår, fredags. Men jag ligger lite efter som vi har fått jobba så fruktansvärt mycket med den här Jekyll. Vi har jobbat lika mycket med Jekyll som ni, kan jag ju meddela om ni undrar. Och vi får fortsätta med det tills alla har kommit igång med det där. Sen ska jag släppa det och då ska jag fokusera på att spela in nya demon till er. För de som finns är några år på nacken. Jag kan inte lova att jag kan spela in alla på nytt, men jag ska försöka spela in ganska många på nytt. Och jag har lite förhoppningar. Mats, han tycker det är så kul med det här med webbkomponent. Så jag tror att tillsammans kommer vi att kunna slänga ihop något nytt. Ny övningsuppgift också för i år, så ni ska få skriva lite webbkomponent. Så se hur det påverkar kursen framöver. Ni blir lite experiment på det. Men... Nu får jag sådana blickar, bara nej, inte mer experiment. Ändra inget, se till att det funkar. Ja, okej då. Men det blir en övning, så det blir frivilligt i så fall. Har jag dratt över Mats? Ja, det har jag, 6 minuter. Men med det så tycker jag vi säger tack för idag. Och så kämpar vi på med Jekyll så gott vi kan.